Hej, vi är på kurs akrylkurs och idag kommer vi göra en väldigt spännande uppgift. Vi kommer måla undermålning och efteråt kommer vi måla blommor på den. Och blommorna kan vara fantasiblommor eller de blommorna som står här. Och ni som är framför kameran så kan ni välja de blommorna ni har hemma. Viktig är en princip att man har just det, egentligen ni slipper pussa färger som vi pratade, därför att så har man undermålning. Hela mitt måleri är egentligen på undermålning. Undermålningarna användes det väldigt i klassisk måleri. Det är en speciell skola som är väldigt komplicerad, men vi kommer göra det väldigt enkelt. Ja, eftersom jag kommer spela hela biten här med undermålning, så jag har förberett en undermålning som är klar. Och sen kommer jag göra här, visa hur man gör. Och kommer jag också göra väldigt snabbt, så ni kommer måla senare när jag är full med, som helt med hela biten av undervisning. För att de kan inte vänta 20 minuter på tom i två delar. Men innan vi tar under målningen själva charmen, så vill jag prata lite om blommans komposition när man målar tavlor, målar blommor. Vi är vana vid, ni ser här bra, du ser också. Vi är vana vid, när vi var små så samlade vi blomman i en bukett, och så det var en liten punkt här. Så blommorna är liksom, uppfattar vi oftast så här att man vill måla blomman från en punkt. Här. Och det är fel. För att blommorna som ni ser i vasen, de upptar en speciell plats. Så om du vill göra sån här vykortsmåleri, så kom ihåg det. Att det ska vara inte en punkt där blommorna växer. Bara de måste få kropp när de växer. Och vi kan liksom få blommorna på det viset att man kan få måla tavlan så här, att det är öppen komposition, så liksom den sticker utanför, va? Här. Man kan som, och här har jag min tavla med blommor. De ser ut som en tapet. Ni kan inte se, för att jag kommer inte flytta på min dator och lampor och allt möjligt. Men så vill du måla den klassiska bilden, så kan du få en vas här. Och sen kan du få blommor som sticker ut. Och här kan man få. Så liksom, när det gäller kompositionen, eller man kan få också där du har en bit av vasen. Och en bit, liksom, och här har du blommor. Så gör det så enkelt för dig. Men när vi har undermålning så kommer vi få på köpet väldigt mycket kan man säga, färg. Och färgglädje i själva den under morgonen, så kommer vi få halva jobbet gjort, som jag kallar. Och jag tog många färger för att kunna glädjas av den här under morgonen. Och jag försöker som, eller jag bryr mig inte om den andra som jag har gjort innan, som är torr, för att under morgonen måste vara torr. Och det är det som ni kan liksom, tänka på. Men då sätter vi igång. Och när jag gör vad är undermålning? Det är precis ytan fyllt med färg. Så jag gör så här. Jag då tar liksom lite grann och börjar jobba med. Ni ser det. Opsan. Med min penseldrag. Och här kommer man se penseldragen ganska bra. När man har den så här, den här undermålningen. Så jag gör liksom mina penseldrag här. Och jag gör mina, låt oss säga här. Jag väljer för att få fläckar på ett speciellt sätt. Så. Och då kan jag jobba med väldigt tjockt eller väldigt tunt. Men jag har den här delen
Och sen kan jag ta lite grann den andra färgen, en annan färg. Jag tvättar inte pensel, men jag får den här lite laserande. Oj, här hade jag lämnat mycket plats. Och jag kan måla på varandra för att de ska vara ganska lugna möten. Så som ni ser, jag tänker inte alls hur jag gör det. Jag gör det på känsla och glädje att fylla i självaste ytan. Mm. Jag kan göra så här. Och sen kan jag leka med en annan färg. Jag kan tvätta pensel. Jag tog ganska stor pensel. Och sen kan jag göra lite ljusare här. Och sen kan jag ta ännu den här ljusare färgen. Mm. Och där ska jag göra så här. Titta på. Och sen kan jag ta den här delen lite. Jag behåller min gräns med ramen. Så, och här kan jag ta. Så som penseldragen är viktiga här. För att liksom ni kommer få leken jag försökte få den här. Vänta, har jag här? Den kan jag göra också. Åh, vilken färg, härlig färg. Wow. Den ska jag, den gillar jag. Så jag som fyller i. Mm. Och sen kan jag, vad har jag den här cerulean här. Så undermålningen är väldigt viktig här. Hur ska du föra i din penseldrag? Hur ska du leka med olika, kan man säga, övergångar? Så liksom, måla inte fyrkanter eller bara som ni förstår vad jag menar. Att de ska gå hand i hand så här med fingrarna. Så det syns liksom, det är olika fält kan man säga. Och sen den här fälten, jag försöker efterlikna den som jag hade målat innan. Men det blir aldrig likadant. Så jag kan ta lite grann av den här. Och sen kan jag ta den färgen hade jag. Och vilken färg ska jag ta här? Vänta, jag kan ta lite röd. Och de liknar varandra, men det gör inget. Och här ska jag ta lite så här. Så den torkar nu. Och den kommer torka 10 minuter eller så hinner ni tänka på skissen eller någonting. Men eftersom jag vill gärna fortsätta att måla för att den är blöt. Så den torkar. Men jag ska flytta den på sidan för att den ska torka. Och tar fram den som jag hade målat innan. Den är inte exakt likadant. Men den har samma stämning. Penseldragen och allt. Och vad gör vi nu? Jag tar min kol och börjar skissa blomman. Och då bestämmer jag mig att jag ska göra, låt oss säga så här, en del av vasen. Jag kommer göra en liten del av vasen. Så, en liten tjockis. Och då tar jag blomman. När man har så tjockt vas så måste man ha en blomma, så att säga, på väldigt, lite tjockare. Och då målar jag en kalla som jag har här. Och sen då har jag den. Så. Och kalla brukar ha sådana jätteblad. Som är delat. Och sen en annan kalla. Så jag ska ta bladen. Eller den. Och har lite lägre. Så. Och har jag den där. Det är liksom förenklat kalla. De har så här. Och jag kan ta en liten till. Ja, men här kan man liksom också vara. Så jag tittar bara så. Och de är väldigt vackra kallor. Och tar jag bladen. Så här. Så nu ska vi se om jag är nöjd med komposition i min skärm. Det går bra. Man knappast ser det här. Men jag hoppas att ni ser det. Och jag börjar måla nu. Ser ni hur jag har hälften av bakgrunden. Eller jag har nästan
ganska många grejer just redan klara. Men så enkelt kommer ni inte få. Vi gör så här. Att jag har möjlighet att välja täckande färg eller laserande. För att i akrylen finns det täckande. Det betyder att de är blandade med tyngvita, titanvit. Eller laserande. Och vill jag ha mina blad gröna så gör jag så här. Att jag fyller dem med min grönfärg. Men vad roligt är med undermålning att den genomstrålar min tavla. Så liksom den påverkar själva stämningen. Och jag behöver inte anstränga mig som jättemycket för att få den fungera bra. Som ni ser, jag målar på torrt botten grönt. Då blir det inte någon gega, men det blir grönt ändå. Jag kan ta mer färg. Eller mindre färg, va? Så liksom jag ska se. Och sen ska jag ta lite grann här för att få ändå en liten struktur på det här. Att det blir lite skillnad. Så, och sen måste jag ändå fylla i hela. Så jag har första bladen. Och den andra bladen kan jag göra lite mörkare. Och beror på vilken färg på bakgrunden är så kommer jag få som echo av bakgrunden. Och kommer få, som jag kan måla liksom tjockare så jag täcker nästan själva färgen under. Vänta, här, nu ser jag ingenting. Var är du någonstans? Jaha. Och det här är en annan blad, va? Så vi gör så här, att jag tar den här bladen här också, bakom. Jag började med bladen, men det är okej för mig. För att liksom, jag ska visa hur man målar blomman om en stund. Så här har jag bladen. Igen. Och sen det är viktigt att man avslutar, liksom, det betyder att man avslutar motivet. Inte liksom, pussande är inte så viktigt som jag har sagt. Om jag gör den här gult så blir det inte alls... vänta, vi ska se. Det är en fel för att det är bakom så den måste vara samma färg som här. Att det är samma blad. Så. Så jag måste få lite gul här. För att det ska fungera som ni ser att det är redan bakom. Här. Och bladen är här. Jag har skälke nu. För att fylla. Och vad jag vet så bladen är delat på två. Så här ska jag ha den lite grann. Jag ska ta lite blått. Så den blir mörkare. Den är uppdelad. Den här bladen är uppdelad på två. Så och den här är också uppdelad på två. Och den också på två. Mm. Så man får liksom förstå att det är samma blad. Och om jag gör mina skälkar nu. Där jag ska se hur det syns här. Det syns härligt här. Men innan jag tar blommorna så jag ska ta vasen. Och jag tar vasen med den här färgen. För att det ska synas att den står i vasen. Wow, ja. Och så här. Och då kan jag liksom lyfta upp det gula nu på nytt sätt. Mm. Så. Och jag lyfter upp det gula. Här. Så. Jag tar en annan gult. Jag tar mer kadmiumgult. Så det blir varmare gult. Och sen kommer passa med det orangea. Till mig. Och eftersom det är blått här under. Så det blir grönt när jag kör här. Men det kommer. Vi får se hur ska jag lösa det. Gult är inte. Den är laserande, va. Så jag ska ta lite mörkare färg här. Så kommer det vara på det viset. Mm, vi ska se hur det fungerar i bilden här. Det är okej. Det syns knappast här. Men jag kan göra... Nej, jag använder inte vit färg alls. Här på den. Jag ska bara lägga lite gult. Så. Va? Så det syns väldigt fint. Mm. Så här. Så liksom, ju mer du kommer lägga färg på det,
så desto blir starkare liksom, motiv och under målningen kommer bli gömt. Jag tittade på skärmen och så gillade inte alls det där. Så jag ändrade det här. Så nu har vi det. Vasen slutar den någonstans. Nedre delen. Och sen nu ska jag jobba med kallan. Eftersom de är vita så har jag chans. Nej men gud vilken pensel. Den var fin. Smutsigt pensel. Så jag ska ta lite vit. Och jag har liksom väldigt fint blåa här. Så jag kan ta den här blåa och förstärka det. Mm. Och sen kan jag förstärka här inuti. Det blåa. Och köra lite vitt. Mm. Vänta så här. Eller lämna den rosa. Ja. Nej. Jag ska göra så här. Att jag kan göra väldigt mjukt den här vita. Så den här rosa kommer liksom synas ganska tidigt. Oj, det är så mycket vatten har jag. Så den rinner, ser ni? Det var alldeles för mycket vatten. Jag ska torka penseln. Nej, men varför är det så här? Så vi ska ta, jag ska ta den här blåa färgen. Jag tog för mycket vatten. Därför att eftersom det är redan hinna, plasthinna, så den suger inte så mycket. Ni kommer få erfarenhet just. Att den suger inte så mycket färg, den här färgen, va? Så man måste använda mycket tjockare, torrare pensel. För att den är redan plasthinna. Akrylen är plast. Så jag ska se. Hur kommer det bli? Jag behöver inte måla alla blommor. Men jag ska jobba en liten stund med... är jag nöjd med kallan? Nej, jag är missnöjd här. Och jag har... Hoppsan, den runnit. Så jag måste lägga till mer här. För att kallan ska synas. Nu. Och sen... Wow! Ja, men då blir det grönt. Jag har smutsat mig här. Men den här blomman ser väldigt bra ut. I både där och här för mig. Men vad ska jag göra med skälke? För att den ska skilja sig från resten. Vänta, jag ska göra bara en sak till. Här gillar jag inte det här mötet. Så liksom, ni kommer jobba hur ni vill, va? Men vi gör så här att skälken är också grönt. Men jag kommer göra skälken liksom starkare. Jag kan göra skälken blått. För att den ska synas ordentligt. Mm. Så här. Det passar, eller hur? Det syns, eller hur? Den är ganska tråkig i en färg. Men man kan liksom göra lite så här. Och sen den andra också. För att jag vill inte att det blir allt med samma färg. När liksom det grönskan är så här. Och den här också. Så jag har liksom löst problemet med mina fina skälke. Och sen det finns liksom ganska mycket här. Som jag inte täckt. Hade det varit mörkt så kunde jag släppa det. Men här måste jag fylla i. Att liksom det kommer till vasen. Och vasen kommer vara här mörkare. Och sen nu ska vi bestämma om bakgrunden. Låt oss säga så att jag jobbade lite med den delen. Okej? Inte med hela tavlan. Så egentligen när jag tittar på den så det, varför inte? Jag kan lämna den här kvar. Själva undermålning. Men jag gör så här att jag bestämmer mig att förstärka. Låt oss säga här liksom det går mig på nerverna. Trots att jag skulle måla den andra delen. Så jag vill gärna förstärka den här. Så jag jobbar lite här. För att få balans. Med hela tavlan. Jag ser att jag såg där. Och jag vill ha ännu mörkare. Precis samma färg som här. Så det blir så. En del. Och sen kommer jag få.
den lilla violett här ska jag sätta. Så liksom, ni kan bestämma er hur mycket ni kommer jobba med bakgrunden. Och låt oss säga att jag släpper den här någonstans. Mm. Och nu känns det bättre, eller hur? Det är mer balans. Men jag kan jobba här. Egentligen den här hela tavlan påverkas av mitt sätt när jag börjar sätta pensel på en del. Men låt oss säga att jag utvecklar den här bakgrunden här. Fortsätter med den här röda färgen. Så jag måste liksom få det fungera här. Mm. Och sen fortsätta här också. För att det är bakom blomman. Och då kan jag göra det lite ljusare. Jag behöver inte göra någonting där. Eller kan jag liksom göra det. Jag måste gå ifrån tavlan och ska se hur den ser ut. För att få... Ja, varför inte? Mm, men jag saknar helheten. Så egentligen innan jag avslutar så vill jag gärna liksom ha här någon som balanserar ytan. Den kräver speciell komposition. Så vad ni kommer lära er nu att bakgrunden, den här undermålningen, styr våra seende av helheten. Vi målar inte, nu känns det mycket bättre när jag har den här blomman målat. För att den på något sätt är beroende, som gör det två saker beroende av varandra. Och då gör jag så att jag ska igen göra lite mörkare här. För att få den där djupet i blomman. Så här. Den torkar mycket långsamt. Okay. Och den här kälken inuti, eller vad heter den nu då? Så kan jag göra gul på alla tre. Så det blir väldigt vackert. Den där. Den där. Och den. Så här syns det inte bra. Så jag ska göra så här. Att igen... Ska jag sätta den vita i horisontellt penseldrag. Men jag ville gärna upprepa lite den här fina gröna. Mm, för att den ska vara så. Och sen om vi kommer göra här. Jag kan ta lite blått istället. Wow, det blir häftigt va? Det är täckande blå. Och har jag lite vitt. Och här kommer jag få... Vit färg. Och den här blåa. Så jag kan göra den här klarare här. Mer wow. Vi får se hur det syns här i skärmen. De ser väldigt fint ut. Och jag kan se att om jag bestämmer mig inte jobba med bakgrunden. Eller liksom, nu är det bakgrunden under målningen. Så tavlan kan fungera i sin helhet. Eller hur? Så man behöver inte jobba för mycket. Vad snabbt jag gjorde. Så förstår ni som hur kan man jobba med, som samarbeta. Men en sak är väldigt viktigt. Du kommer bli tvungen att samarbeta med hela tavlan. Jag ser att den här tavlan är här lite obalanserad. Men liksom det är min känsla. Jag kommer avsluta om en stund inspelning. Så ni kan börja liksom... skissa. Först målar ni undermålning. Och sen vänta lite. Så jobba så att det blir inte för mycket vatten. Men ändå, som ni har sett hur jag målade. Så man kan få färgen. Det är akrylen vi målar och du Jenny kommer måla olja på det. Så det blir blandteknik. Men det är en annan femma. Men om jag gillar tavlan så gå ifrån tavlan och kolla. Jag kommer jobba en liten stund till med den här. Och jag, låt oss säga så här att jag känner att den här delen är inte klar. Den delen. Och det betyder att jag skulle kunna lägga någonting. Och den här blå är inte så bra. Men då tar jag den här blå som jag hade innan. Så som, då tar jag... Det kändes inte bekvämt när jag avslutade i mitten
själva pussa. Här måste jag, ser ni, pussa färgen. Så. Men nu känns det mycket bättre med helheten. Ser ni, jag behövde inte jobba här. Jag kan liksom rätta till bara här. Så tavlan kommer bli avslutad utan att man jobbade med hela undermålningen. Okej? Okay? Så jag hoppas ni förstår. Så liksom vi avslutar under liksom inspelning. Och ni som kommer måla efteråt, så kom ihåg det, vad jag har sagt med själva principen. Ni kan gärna gå och hämta färger, okej? Okay? Jag kan prata en liten stund här. För att när ni kommer måla hemma, eller nu, så efteråt, kom ihåg det, att det är väldigt viktigt, den här penseldrag och själva undermålningen som avgör stämningen. Så lycka till med målningen, och vi gör så här, vi stoppar.